Så enkelt att vi landar. Det här är pisseblött hela vägen. Här ser man ut efter en båtfärd med Simon. Pisseblött dunjacka. Pisseblöta byxor. Jag körde ju för långt framåt. Ja, ner i diket och vände. Ja, välkomna till det här avsnittet med Konkenpunkarna. Och vi befinner oss i ett ställe som Henke inte har varit på, men jag har varit innan. Ja, det blir spännande ut. Vart ser det? Ja, det är en fruktansvärt fin sjö med lite mysiga öar och ja, jag tror den är, om man åker runt den tror jag den är lite 1,2 mil kanske. Det är ganska stort ändå. Tror jag, om man åker liksom hela vägen runt om så. Omkretsen då heter det, med andra ord. Ja, exakt. Men vädret idag är lite lätt bris, 5 sekundmeter och kast mellan 10 och 12 sekundmeter. Man ser, här ser du till andra sidan, där är det korta avståndet. Men kollar man på djupet, så, alltså på liksom den avlång, så kollar man på längden på den, så är det dimma och väldigt dålig sikt. Men det här är första gången jag ska sova på något med ön också. Jag har bara förbi och kollat. Och jag vet att det ska finnas 1 eller 2 ställen man kan vilja och tälta på, för jag har sett från vattnet då. Men som sagt, jag kommer inte ihåg vilka öar det är, så vi får se om vi hittar dem i dimman här. Men du kan ju presentera vad vi ska hitta på idag och introducera i videorna. Vad sa du? Du kan ju presentera vad vi ska introducera i videorna. Ja. Som inte har varit med innan. Vi har 2 nya företeelser som ni inte sett innan, och det är min kära gamla kanot. En Incas 525. Stor, inte så tung, men rätt jobbig att hantera själv. Kan man sammanfatta det så. 3,3 kilo. Nej, jag läste fel. 35 kilo var det en annan gång. Ja, just det. Men till den så har vi ju en elmotor, eller jag har en elmotor till den som man kan montera på. Så det är jäkligt käckt när man ska ut så här och inte vill anstränga sig. Nej, ni kommer få se hur jävla gött det är. Ja. Vi kommer också testa en ny kaminuppsättning. Jag har ju haft ett kamintält sedan innan. Och Henke har också haft ett, men han har sålt av det för han tyckte inte den var bra. Nej. Så att den här är lite mer speciell, för den här har ett friskluftsintag också. Så det ska bli kul att se hur fan det går till. Har du fixat slang också med nu eller? Ja. Jajamän, det är slang. Så att det är liksom en kamin i en skorsten upp genom taket som vanligt. Och sen från kaminens bakre del så går det som en slang ut genom sidan på tältet. Ja, ni kommer få se det sen. Ni kommer få se det sen, men det ska bli sjukt kul att se vad det är för skillnad från den vanliga uppsättningen, om man säger. Ja, exakt. Så, men vi ska väl ta av den här, lyfta ner den, ta ner all packning, ta ner all ved. Ja. Dricka upp groggen. Så vi lilla det bra. Ja, exakt. Så då har vi lastat ur bilen och det är en del som ska i kanoten och med kanoten ner. Det är 2 stycken, om jag kommer ihåg rätt så är det 2 stycken 85 ampers tim batterier. Där är motorn. Vi har med oss ved, förmodligen för mycket, men man vet aldrig vad det går åt. Kaminen, min packe, Henkes packe och ja, ni vet ju vad det där är. Och det där är mat. Och här är kanoten. Och här är jag. Är stark Adolf redo, så tar vi oss ner. Och jag ska också med i. Eller vad säger du? Ja. Alltså, det är så jävla kallt. Du kanske är den som liksom, när du sätter dig i båten så, ja, exakt. Så går vi under. Jag kan säga det här. Jag fryser som en hund alla redan. Ja. Jo, det är kallt är det. Men du jobbar ju ute också, så du har nog inte blivit varm idag än bara. Nej, det kan vara det. Kan vara det. Vi får se. Men jag tänker om Henke kör varven här fram och tillbaka nu, så tar jag en sån där. Så är han varm sen. Kan jag sitta här så kan jag dra ner där. Exakt, det är ju perfekt. Nej, men Linder har ju tillbehör för att kunna montera motor då.
Det funkar ju också om man har en liten utombordare med bensin då. Men jag tyckte el är bättre för du kan vara i fler sjöar med el. Bättre för miljön också, säger de. Framförallt är den lättare. Och den sätter man bara fast med 2 spännen här då? Ja. Den sitter hyfsat bra. Ja, verkligen. Så att det blir bra. Och sen är det 2 batterier då. Så. De här ska i. Sen då om man har här så seriekopplar vi dem, det kan vi visa sen då. Och sen till motorn. Så är det bara rock'n'roll sen. Kommer ungefär 1 mil i hyfsat bra väder på 85 ampere. Koppla på andra fordonen istället när man är borta, eller? Nej. Eller? Men det ska vara korskoppla. Du kopplar dem pol till pol. Ja. Men den här ska koppla på ena och den här på andra. Okay. De ska inte vara kopplade på samma batteri. Jag är ingen elektriker. Det är väl marginellt bättre, jag tänkte mig. Nu ska vi se, antingen sprängs eller så funkar det då. Ser ni motorn nu då? Se. Jajamän! Vi har kraft. Vi har kraft. Gött. Så, nu ska vi ta oss i här på den här svajiga stenen också. Ja. Den... Får du hålla den och sväng där? Så hålla kameran och groggen. Ja. Så inte kanoterna. Skit i den. Skit i den. Du hoppar i farten. Ja, det ser bra ut. Hyfsat stabilt, ja. Hyfsat stabilt, ja. Ska du svepa den, eller? Inte många droppar kvar där. Nej. Kan jag om du slår en till då? Jag skickar fram den där. Så. Så mina herrar och damer. Herrar och damer. Ska jag hoppa i här också? Det värsta är att min fot har samlat. Jag har suttit på den så länge nu. Har det varit så här svajigt de andra gångerna med? Jajamän. Svajigast tror jag var när vi var i Lygnen när det blåste 14 sekundmeter mot oss rakt in i viken vid badplatsen. Det var svajigt. Då gick vågorna över kanten. Det var nervöst. Men det var väl en gång när vi hade 2 hundar som får runt som galna. Ja, då var det svajigt. Då var det sjukt svajigt. Jag kan säga att det var rätt svårt att paddla, för allt jag ser är något en lampa, så jag vet inte vart vi är på väg nu. Ja, jag kollar bakåt och jag ser inte heller om det är någon framför oss. Nej. Kolla hur djupt det är. Ja, lite ut kanske. Problemet när man ska fälla ner båten då, eller fälla ner båten. Problemet när man ska fälla ner motorn är ju att när vinden ligger på som det gör nu så driver man tillbaks mot land. Så man behöver ju komma ut en bit först. Men det var rätt lugnt när vi väl kom ut, va? Ja, det är så spettre över relingen, som man säger. För oss som sitter där fram. Ja, nu ska vi vända den åt rätt håll först också. Puttar vi i motorn här. Så. Nycklar, plånbok, allting i som det ska. Den i som den ska. Och där är vi igång. Det är ju värre än flumride detta.
Ni ser här, detta är ungefär 50 meter ut. Jäklar vilka åger! Nu är vi på väg! Jag är pisseblöt! Det här är som rederiet. Men det här var bra idé, Henke! Så här ser man ut efter en båtfärd med Simon. Pisseblöt dunjacka, pisseblöta byxor. Jag kan säga att när han drog upp båten så blev jag rimligt förvånad över hur mycket vatten det var i den. Det är gött. Ja, vi packar väl upp och fixar och donar. Så, nu har vi kikat på ön och hittat ett jättefint och bra ställe här. Nu är det ju mörkt som sagt så att... Men platt är det. Tillräckligt platt i alla fall. Så att här får den ligga staden. Ja. Det är gött att få lite värme nu och torka upp också. Mm. Det är som en pisseblöt, ja. Nej, så vi tänker att vi slår upp tältet och kaminen. Ja. Ska vi se om Simon har fått med sig alla grejer också i tältet? Ja, men det är rätt smidigt. Så här är det, nu ska jag förklara för dig. Om du tar kameran här. Jajamän. Och så ska vi bara hitta vart väskan ligger med kaminen också. Har vi med den? Ja, den är där borta. Det är ju en Winderwand. Det är en Winnerwell Woodlander. Fresh Air Intake. Någonting sånt heter den. Jag skriver det där nere. Och den här väskan följer inte med så man får ju lägga lite extra pengar om man ska ha den då. Planen var egentligen att ha en Ikea på sig. Men så sitter man hemma och så tänker man att men det är ingen direkt vandringskamin. Nej. Ser jag ju. Den här vägde x antal kilo. Ja. Och den är inte i titan utan den är i riktig plåt. Ja, det är snarare en kamin du har hemma i stugan liksom. Ja, exakt. Ja. Så det här är friskluftintaget. Det är en slang. Dragspelsfunktion. Det finns ett litet musgaller där som de springer in. Och så är det en anslutning med en slangklämma på då. Sen har vi själva kaminen här. Så här ser den ut. Så här i bak så ska friskluftintaget på då. Så ut genom tältet. Den har ju då ben här nere. Så här. Så redan här är det inte en lättviktare. Så, benen. Ja, det är en trebenare där, ja. Det är en trebenare. Hur stabil är den? Kan jag säga? Ja, håller. Ja. Ja, men tillräckligt. Nu står den ju kanske inte så rakt heller då, men så ser den ut. Woodlander. Jag ser att den har lite glaspartier på sidan här också, eller? Ja, det är ju en av de sakerna jag kände med min titankamin att det saknades. Det var inte så jättemysigt när man väl satt och eldade där inne. Eller alltså, det är mysigt, det är varmt och sådär, men så ser du lite i de här friskluftventilerna att det är något som brinner. Men jag vill ju ha det här flammande skenet. Så det är som man får dem vid lägereld, och det är mycket mysigt att sitta med lägereld. Jag menar, sist vi var ute med mitt kamintält, då satt vi och sa det. Att vi hade hellre suttit ute liksom vid en eld då, än att sitta bredvid en kamin inne i tält och inte se någonting i princip. Men sådana här dagar som är idag så hade jag nog hellre suttit i det andra också än vara ute, om vi säger så. Ja, nu när det blåser och är lite kallt och lite fuktigt så sitter man ju hellre. Lite fuktigt var det, ja. Det som är rätt käckt är att skorstenen får plats på insidan. Men får vi se hur käckt det är då när man har eldat med den. Men alla de delarna får plats. Och på insidan så har den ett litet galler som man grillar korv på. Eller steker hamburgare. Ja, jag tror faktiskt veden ska ligga här på. Och så en lucka med glas på där också.
Den här spaken vi justerar friskluftintaget. Och sen några galler uppe på det. Ja, det är ju... Jag vet inte om man har använt de här. Jag tror det är typ om du vill lägga lite, ställa av någonting. Skulle jag gissa på. Typ om du har någonting som står och kokar där så ställer du av det och ställer den på sidan. Ja, men jag tänker också att du kan ju säkert köpa bastustenar och lägga på. Om du ska ha lite bastutime. Vi ska vi testa den då tänker jag. Ja, jajamän. Och de här skorstenarna, det är bara att sätta ihop dem på något håll här. Så är det va? Nej. Jo, jag kollar det hemma. Det här är det röret som ska ut genom tältduken. De som är... Fan vad är det nu då? Det är så här. Den har 2 ringar. Den har 1 ring. Så de som har 2 ringar, de ska vara neråt. För att när det regnar så ska det rinna över dem. Sen tror jag den här kommer ner under tältnivån och då ska den ner i muffen. Och sen är det bara att pussla upp de här i rätt ordning. Och den här har också 2 ringar så den ska vara längre upp. Så de 2 ringarna ska vara åt det hållet och de som är 1 ring ska vara åt det hållet. Så är det. Fattar du? Fattar du van? Då ska du säga, åh vad smart. Åh, vad smart. Hur kom du på det? Det är inte jag, det är Winwell. Ja. Ska vi skicka upp tältet? Ja, jag tänkte så här, det känns som man börjar med tältet va? Och kör kaminen när man sitter i tältet egentligen. Ja, jag vet, men det är den här som är det roliga. Ja, det är det. Ett tält är ju tält liksom. Framförallt tipi-tält har man ju liksom... Ja, det är en pinne i mitten och så är det en duk som går ner så här. Tipi-tältet vi kör idag är Lux Outdoor F8E. Så den är lite mindre än mitt andra tält, men det jag ville åt när jag köpte det här var ju... Jag vet inte om man ser det, men där finns det en liten friskluftsventil som man kan slänga ut slangen genom då. Jag ser även att det är en liten snöflinga. Är det att det är vinterbonat eller? Ja, det är ett kamintält kanske. Okay. Jag tror inte den här lilla är vinterisolerad. Ligger 50 mm rockwool i den. Ja, exakt. Tänk om det är bara en rockwool-skiva. Så. Men på mitt andra tält då hade man ju liksom en slags platta. Du hade ju som en platta du satte i mitten där alla spåren var. Det var liksom spårat ut åt vilket håll tältspikarna skulle sitta. Och så hade man ett band så bankade man ut dem först. Ja, du kan slänga klippet på det. Ja. Det var en jävla smart funktion var det. Ja, det är smart. Jag vet inte om den här har samma. Nej. Eller om man bara höftar lite kanske här så får man justera det sen. För så gjorde vi på ett gamla kamintält va? Vi tryckte bara i pinnarna och så körde upp det. Man spänner ut de 4 hörnorna först om man säger så. Och sen spänner man ut... Ja just det var lite annorlunda form på det. Ja. Det måste ju vara utåt i alla fall då. Ja. Jag tänker ju, alltså där som jag hade jättegärna hjälpt dig. Men jag tänker att det är bra att öva om det skulle någon gång vara en livssituation. Ja, exakt. Men typ om du exempelvis då skulle bli dränkt av massa vatten nu när vi åkte kanot. Ja. Och stod här och förfrös. Ja, det är ju ett läge. Och jag behöver få upp tältet snabbt så att du inte ska frysa ihjäl. Käckt med IPEGs nu. Man kan ju liksom förbereda sig och kolla på videos innan man gör något sånt här. Och veta vad som ska vara vad du menar eller? Ja. Jag menar vilka de här 2 ska spiken sitta i. Ja, men det finns bara en med ögla. Eller ska jag sitta i dem? Nej, det kan vi inte göra. Båda har öglor. Okej, men det spelar ingen roll. Olle Dulledoff eller? Ja, man drar det ena och man sätter spiken andra. Men den här är också... Titta här. Den kanske är på det hållet i och för sig. Den ska vara samma. Ja, spännande. Här tänkte jag så här när vi kommer fram.
Men nu, här har vi friskluftsintåget. Där är det. Då vill vi kanske inte ha det mot vintern, va? Nej, då blir det en jävla fart i kamin. Ja. Men jag tänker så här sen mest, att vi kollar vart uteblåset är. Utblåset eller uppåt. Ja, men om det är på något hörn. Du tänker så vi inte får den i granen där uppe. Du tänker så vi inte sätter utblåset neråt i marken. Ja. Så vi lyfter. Tänk om det här skulle varit en vad heter det? En sån nödsituation. Och du står där och jag bara, nej jag måste bara flytta här lite, jag ska flytta fel. Ja, jag får ändra här också. Nej, men jag tycker det ser väldigt fint ut. Det bästa om du hade varit i en nödsituation, Ja. det är ju liksom att då kan jag kan ju säga att jag ska ha den plana sidan. Ja. För vad ska du säga då? Ska det bli någon kamp mellan oss? Då kommer jag ju vinna, för du är ju nödställd. Ja, så kan man också tänka. Man sparkar på den som ligger ner med typ, eller? Den som är nödställd ska få ännu mer skit. Ja, men den som är nöd har redan ont, då Ja. kan han lika gärna sova på den ojämna sidan. Ja, exakt. Men nu ser vi ju här att vi hade kunnat flytta den kanske 40 cm. Det här hållet, här är ju fortfarande hyfsat plant. Ja, men jag tror nästan det räcker att bara sträcka ut den lite hitåt, va, eller? Vad menar du att det här inte är perfekt hexagonalt? Eller vadå? Vad säger du? Ja, exakt. Nej, men jag tycker det gick bra den här tältuppsättningen. Det är bara att krypa in. Som sagt, den här funktionen då med att man spänner ut med en liten båge eller snör och en mall i mitten. Som vi kan lägga in här efter en annan kamintur vi gjorde. Den var jävligt check. Ja, det var den. Den var jävligt fick. Då hade vi ju lätt kunnat mäta upp exakt vad tältet ska komma och allting nu. Exakt. Vi glömde Simon köpa en pinne till detta tältet, så han tog en efter det andra tältet han hade. Ja, 3 full gear heter den. Ja, exakt. Där, nu tror jag med båda på dem också. Så vi får ju se lite om en sån här pinne passar. Ja, men det som är bra är att den här är faktiskt justerbar i höjden. Ja, Så, ja lite teleskopiskt där. ja. Hade jag för mig. Fan är den ny då? Du tänker inte på den pinnen jag hade var ju Här är den. teleskopiskt. Här är den. Där har du den. Okej, ja. Det finns ju 210 och uppåt. Så, Ja, just det. klickar den i där. Och vet du vad den här hade för höjd eller? Var det typ 185 eller ingen någonting? minne alls. Men Alltså- jag tror att det här funkar. Ja. Annars får vi la banken ner i marken bara en halv meter. Ja. Har du stormlinor och sånt med eller? Nej. Jag hade en tanke på det. Har du inte det? Men det kanske... Alltså jag tänkte att det skulle följt med. Ja. Jag gjorde det med den andra. Men då borde det funnits mer pinnar också med. Och det gör det inte heller. Ja, men det gjorde det på den andra. Jag vet inte. Men jag tror den står ganska stabilt ändå. Får jag ta skosnören annars. Ja. Men det är bara en ingång säger jag. Ja, det är va? Mitt andra kamintält, eller mitt första kamintält, det här är ju faktiskt mitt andra. Då var det förberett hål genom taket. Så nu får vi väl göra vårt egna tänker jag. Jag tänker att den här borde väl vara typ i 9:e kant här någonstans i mitten va? Är det samma kablar på båda sidor nu eller? Eller det spelar ingen roll men... Nej det är olika. Ja. Jag tror du ska ha den här ska du ha emellan. Den duken du ryckte av precis och denna. Okej, så den lilla flarpen är utåt om man ser som lite Ja, regnskydd. för här är den hårda cardboard-sidan. Ja. Och här är den mjuka då.
Och så finns det en till då i samma duk som tältduken. Du smackar på när du inte använder den då. Så gissar jag på att den här ska ligga upp och så ska röret sticka ut så här sen. Ska du göra som ett hål eller ska du göra som ett kryss bara? Jag tänker som ett hål. Okej, ja. För att när jag hade det i hålet på mitt tält så var det som ett kryss. Men hade du sån här lapp över då? Ja. Ja, då kan vi göra ett kryss då. Jag tror att det var någon liten vädergrej i alla fall. Men de var exakt sådana. Och fördelen med de här är att de går att köpa lösa. Så det går ju även att sätta på om man vill ha på något annat sorts tält. Ja. Som ett Kea, alltså ett Hilleberg med GT-apsid. En annan fördel är att om jag skulle göra fel nu då. Ja. Ja, du gör som ett hål ändå eller? Just det, jag skulle inte göra det. Det var ju roligt av mig. Jag tror man ska ha lite halvtajt liksom. Ja. Kanske. Kanske. Säger du att jag skulle haft det som ett plus nu istället för ett kryss? Då hade du gjort en rätt upp och ner istället. Jag hade målat en båt istället. Ja. Jag tror inte det är bra att den sitter halvtajt så den blir inte riktigt. Nej, det kan inte bli. Ja men alltså så här, hur mycket kan den kosta att köpa lös? Nej. Vi ökar hålet lite. Fast här i efterhand enkelt så tror jag faktiskt att hålet har bättre. Ja men gör ett hål. Det känns som att det här är risken att du får tag i dem. Och så råkar du riva upp den ännu mer. Det är ju bara att köpa en ny annars. Ja, det jag menar, det är mycket som kan bara se i gamla. Det är också att egentligen ska ju hålet vara lite avlångt i och med att röret sticker ut på sidan. Så. Hur kan man skära fyrkantigt hål när man skär det? Ja, men, så det var lite avlångt sa du? Ja. Fel håll bara. Men... Jag hade en tanke trots allt. Ja, det är. Nej, och tältet har vi ju dratt i stödlinor. Vad fan heter det? Stormlinor. Stormlinor heter det. Det är så jävligt bra nu. Ja, typ som det var stod de här tarpen där. Ja. Då hade vi lite extra lin här. Så jag hänger med Simon här så vi inte missar hur man sätter på den lilla skyddslappen. Hej! Korv med bröd tack. Ja, du kan få testa över. Det ser ut som en poncho på det Simon. Ställ ut igen. Ja, det gäller att vara regnskyddad. Vet så är man pissnödig. Jag slänger ut slangen där nere i fisklösetilen. Jaha, det är pissehål menar du? Exakt så är det. Vad hade du den andra duken? Jag la ner den. Ja, skitväl. Men innan satte den i samma tyg som tältet. Och nu så alla renna dit och så alla det här passar då va? Ja, då kan du sätta den andra lappen över det sen också. Exakt. Det är därför det kommer på båda sidor. Hade du sett den här videon så hade du vetat om det. Ja. Hade vi spånat in tältplatsen lite bättre så hade vi släppt en massa rötter i ryggen. Och lutningar nere. Det gäller inga bekymmer.
Här har vi en sån här fin matta då som man ska ha. Så man inte eldar upp sig själv. Eller någon annan. Men där inne är det backe, tänker jag. Ja. Så det är gästrummet. Gästrummet, ja tack. Ja. Där kommer juvelen. Nice. Då ska vi se då. Bam, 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 bam. Länge har människor levt i naturen. Men idag så revolutioneras hela så revolutioneras hela utelivet. För idag är första gången som människan installerar centralvärme i bostaden. Fan vad sned skorstenen blev nu. Ja, men han var sned på Biruni. Åh, god känsla. Många har försökt. Få har lyckats sämre. Många har lyckats bättre än det här. Men nu börjar det arta sig. Ska vi sätta på gnistskyddet. Alla satt innan i sån här gallerbur. Den här hade mycket större masker än vad vi tar. Och mycket längre också. Och längre måste nog vara bra. Ja. Men jag tänker lite att det kanske man skulle kompletterat upp med lite. Sen blir det ju alltid, det kommer alltid igenom någon jävla skit ändå. Så Ja, visst. hej. Så man sätta kronan på julgranen, eller stjärnan menar jag. Så och om det blåser ute nu i normala fall då, så ska man ju ta ut de här krokarna. Och så ska man liksom sätta fast dem i marken så att inte skiten blåser omkull. Fan, du ser ut att ha det gött. Ja, men jag landar bra faktiskt. Det är varmt och gött och... Nu, mina kära vänner, är det dags för snabel-a. Vad heter snabel-a på norska, Henke? Till fan. Något med krull, tror jag. Snabelkrull. Snabelkrull. Nej, något sånt. Nej, Krullibull. men här har vi ventilen. Så vi flänger ut den här bara på vänster. Ja, sluter vi den. På med den där och så kanske lite längre in. Nej, den sitter nog där. God känsla alltså. Med nyper. Går den ut här? Kommer ut här, vet ni. Här ligger den och suger in dagens nyheter. För glatta livet. Sådär, va? Och du som har läst på lite nu, Simon, då. Vad är det som är bättre med sånt här insug? Ja, det som ska bli jävligt kul att testa nu då, det är om det kommer bli mer värme ner till i tältet. För i normala fall så sitter ju inluftstaget här fram i kaminen. Så suger ju den in luften. Tänder veden. Eller, inte tänder veden, ger syre åt elden. Och så skickas den rakt ut i atmosfären. Och så kommer det in ny kall luft från under duken. På det sättet, va? Så med det här så kanske vi sparar någonting. Nu blåser det väldigt mycket då, så vi får se. Det kan ju vara. Det hade varit en fördel om det inte gjorde det. Sen minimerar man väl risken för att man kvävs i tältet också, tänker jag. I och med att kaminen har ett egen tillgång till fri syre från utsidan. Det är väl de fördelarna som finns. Ja. Det ska bli kul att se hur kall den här blir också. Jag kan tänka mig att den här fiskluftstilen kan bli lite kondensdrabbad. Ja, men det kan det bli. Så det får vi också se. Den är lite så här dubbelsidig och sånt också. Ja, men... Där bak, om man säger så, där det är friskluften här också. Ja, precis. För det blir att friskluften kommer ju in bakifrån här. Så är det ju en dubbelvägg här och så går det i kanaler längs med
Så här är det ju. Här är det ju kanaler. Och så är det ju hål längs med här. Så mataren ser ut underifrån. Så jag tror det är jäkla bra. Det är runt om känns som det matar på. Ja, överallt ja. Men det blir ju underifrån för hålen här. Under. Det blir fan vad kladdig den här har blivit. Nu måste vi ta en paus här i filmningen. Vi har ju sett att det är Eurojackpot här vid 19. Om 24 minuter så är sista speltiden. Det får vi inte missa. Det är ändå på 196 miljoner. Sjukt jäkla nöjd med glasrutorna. Det blev precis som jag trodde. Helt annan mysstämning i kamintältet. Ja, verkligen. Framförallt när man ligger ner på backen liksom, så man är i samma höjd som tältet. Och nu regnar det också lite sådär halvmugget, eller dugga som man säger. Det knäpper lite i duken på tältet också. Så nu är det perfekt. Pojkar hör och lär, bli ej på fyllan kär i damer från en annan ort. Då får man stå i kalla skor och muttra fula ord, jag vet, för det har jag gjort. Ja. Så då. Du pigg och alert. Pigg och alert. Haft en jäkligt lugn morgon. Klockan är nu 10:30 tror jag. 11:30 skulle jag säga. 11:30 till och med. Legat och myst och eldat. Så att, Ja, men vad tycker du om tältet då? nej, tältet är väl, alltså det är typ i tält, det är inte så avancerat. Men just för den här kaminen passar det ju väldigt bra med det friskluftintaget då. Jag gillar också formen på dörren faktiskt. Men vi har gått ut nu så har vi öppnat den uppifrån och ner istället som vi gör på våra vinterturer då. Det kanske är så man brukar öppna, jag vet inte. För det är rätt långt ner och nå dragkedjan som börjar liksom längst ner. I och med att tältet lutar så får du liksom krypa fram från nåren. Men tar den uppifrån och drar ner den funkar det lika bra. Uppsättningen, alltså hade vi läst på hur man gjorde så hade det väl varit betydligt lättare antar jag. Men det är också kul att lista ut lite själv. Så... Och om du hade fått hjälp kanske det var lättare också. Ja, det är absolut. Men just att den har de här, när man såg att den hade de här linorna då, så fattar man ganska snabbt. Den har 2 sådana linor. Så det är de 4 man spänner upp först. Stoppar i stången och sen spänner ut resten. Sen har vi ju fel stång som sagt. Jag tog ju den från mitt andra pyramidtält som är lite högre. Så att vi har ju satt upp det, jag tror jag satte lite för högt upp för den här. Om man ser där borta, det här snöret här. Det ska nog egentligen ligga närmare marken där det är fäster. Och så snökjolarna ska väl ligga på marken ut antar jag. Sen kan man säkert reglera det som man vill. Så det var, i början var det lite drag igenom det. När det blåste till då. Innan vi la ner snökjolarna med lite sten och så. Men så är det, man lever och lär. Så att, nej, nu har vi testat det. Det funkar bra. Nej, men som sagt, man skulle ju testa det på gräsmattan hemma först kanske. Och se som man har allting med och alltså testa. Och istället för att komma ut i någon jävla mitt i natten tänkte jag säga. Jo, absolut. Alltså man kan ju sätta upp den hemma, men jag har rätt bra tro på våra förmågor. Det är ju liksom ändå ett tält som ska upp. Lite raketforskning. Kaminen, om vi hoppar över till den så... Alltså det enda negativa då om man ska vara sån, det är väl att den är tung antar jag. Så, men det är så att du kan ju inte köpa en kamin med glasrutor och tänka att den ska vara lätt. Så att, det säger sig självt. Nej, men så är det. Jag gillar
jag gillar verkligen friskluftintaget. Jag vet inte hur mycket liksom värme man sparar i tältet. Det gör säkert någon skillnad. Frågan är om den ens är märkbar eller inte. Man hade nästan fått sätta upp 2 tält bredvid varandra samtidigt för att kunna liksom få något mätbart förhållande. Vilket i och för sig hade varit lite kul. Men det beror ju också på hur mycket du lägger i och eldar också. Det är jättemycket faktorer som spelar in. Absolut. Men det jag gillade väldigt mycket är ju liksom att du har den här regleringen. Den tyckte jag var jäkligt check, för den märktes väldigt tydligt liksom när man drar på och drar av den. Och du kan liksom finlira lite med den här. Om du steker här på, så kan du ju liksom strypa ner ventilen och friskluften lite om du vill att det bara ska stå och liksom sjuda lite, eller vad man säger. Och sen dra på fullt. Det tyckte jag var jäkligt nice. Skorstenen, jag gillar absolut mer den här sektionerade skorstenen än den aluminium eller titanarket som man rullar ihop med lite ringar. Som vi har sedan innan. Bara för att det är smidigt liksom. Och i och med att man ändå inte kan fälla ihop den här, så var det klockrent att allt får plats i den. Verkligen. Och den är ju verkligen stabil när det blir såna här sektioner med. Och den här är ju tjockare än även de andra titansektionerna man kan sätta upp, om man säger. Ja, så det blir ju också lite jämnare värmeavgivning. Det märks ju ändå när det börjar slockna, men du har ändå lite tid på att stoppa i nästa. Och det är just det här med veden, för jag för mig att det gick åt 2 säckar ved. Nu pratar vi i såna ICA-påsar, när vi säger säckar då. Såna här nu. Det är så här från Quantum i Landvetter då, men en sån har det gått åt, och då började vi elda typ vid 6-tiden, va? Ja, något sånt. Och eldade fram till 12 på natten. Och sen har vi eldat från 8 på morgonen nu till 11:30. Och nu har vi två vedträn kvar här. Men jag tror just att den är så. Den är ju ganska liten, kaminen, om man jämför med den fastfolden. Men jag tror den fastfolden behöver du lägga in 2 vedträn på gången på något sätt för att den ska liksom brinna. Det är liksom svårare att få en samlad glödbädd i den, för det är ju bara en stor låda egentligen. Den här är ju lite välvd, så att här samlas ju glödbädden så det räcker. När du har fått igång brasan då med mindre vedträn, så är det bara att lägga i en åt gången. Så börjar den brinna. Jag tror det är det som har gjort att det har gått åt mindre ved. Liksom. Ja, det kan vara så, absolut. Sen funderar jag på kanske om fastfolden. Där får du kanske in 2-3 vedträn på samma gång. Det är större. Det kan nog bli högre temperaturavgivning från den. Ja, men jag tror det också det, för att och sen är det mycket skrangligare allting, så den släpper in mycket mer luft. Du kan inte reglera. Här är det ju egentligen, alltså det är så pass tätt vid luckan. Den slutar så pass tätt. Ja. Så det är ju bara luften där bak. Ja, vi kan visa. Det är till och med garn vid luckan här. Ja. Man ser det här vita luddet här. Så det är ju liksom verkligen, det är ju rejält. Det är ju inte den hetsällningen på det sättet. Nej. Man eldar inte för kråkorna så att säga. Det enda jag vill komplettera med nu faktiskt, det är vattentankar. Den ska jag nog köpa eller skaffa. Så du kan koka glögg, menar du, eller? Ja. Nej, men den står ju här bak. Står den runt röret då. Har man inte de här sidofönsterna kan man sätta den på sidan av kaminen också. Men dels för att man har varmt vatten redo konstant då, men sen också för jag tänker att det blir lite som ett extra värmeelement. Så ett vattenburet element. Ett vattenburet element. Ja. Och förhoppningsvis när den står där bak så kanske den inte kokar. Nej. Men min idé är då att om det skulle vara så att den kokar, för då ångar ju vattnet ut. Det blir så mycket ånga och fukt i tältet. Så min idé i sådana fall är om man skulle försöka hitta någon form av brandisolering. Som kan liksom ligga här emellan taket på kaminen och vattentanken, så den bara värms upp av rökröret. Jag vet inte. Ja, men det borde väl bara räcka med några små stag eller någonting, alltså typ. Ja, i och för sig. Du kan ju bara lägga emellan och luftmellan med. Men alltså jag tänker framförallt att blir det så att det ångar, då kan du få lite självcirkulation. Och så kan vi dra ut vattenburen golvvärme sen här. Ja, men det är ju bara att borra fast anslutning av tanken egentligen. Ja, men exakt. Möjligtvis, det beror lite på temperaturskillnaden i den. Men jag tror om du har kopplat på den innan, när du väl börjar elda, så du kan få rätt bra snurr på det. Ja, men exakt. Man skulle ha haft sådana underlag man kan fylla med vatten. Vattensängar inne. Ja. Och så bara en cirkulation. Ja, det är gött.
Nej, men kul test. Men det finns väl lite mer tillbehör till de här kaminerna också, va? Det finns för en ugn du kan sätta där uppe. Ja. Du tar bort en sektion eller höjer en sektion. Och så stoppar du in en ugn. Och då får vattentanken plats under då typ, eller? Ingen aning. Jag tror inte i det här tältet. Nej. Jag är lite tveksam till om ugnen får plats i det här tältet. Men man får ta måtten och mäta någon dag kanske. Det är kanske. Jag tror vattentanken får nog bli först i alla fall. Sen om något år eller två kanske man skaffar ugnen med. Jag vet inte. Men jag har ju en Omni-ugn hemma som jag lika gärna kan ställa på den. Egentligen. Så att jag vet inte riktigt om man verkligen ska investera i det. Men jättekul att ha testat det här i alla fall. Nu ser vi fram emot fler tältnätter. Så ska vi försöka göra en riktig review natt 5-6 eller något sånt där, eller? Ja, innan dess får man inte göra en review skulle jag säga. Nej, jag skulle säga max minimum 10 gånger måste man ha testat en grej. Och det kanske också är lite vilka omständigheter som är kring det. Nej. Jo, men alltså om du har kört 3 nätter, men alla 3 nätterna är extremt olika. Kanske du kan göra. Men det bästa är ju de som köper produkten, går ut 10 meter utanför hustomten, gör en review på den. Och så rabblar de typ exakt det som står på hemsidan. Utan några som helst egna. Nej, det är så låg nivå på det, va? Nej, låg nivå, men det är lite så här. Det är okej, men det är ju mer än liksom att man packar upp tältet än att det är en review. Eller typ first impressions då, eller unboxing eller vad man kallar det för. Ja, exakt. Nej, men hur som helst. Nu packar vi ihop och så blir det att hoppa i kanoten. Jag hade ju lite glömt av det här från gårdagens tur. Men vi får ösa bort det, tänker vi, så gott det går. Alternativet är att koppla ur alla batterier och hålla på. Vi är för lata för det idag. En lite. Men vi ger oss ut på sjön igen. Vi hade som sagt inte fulladdade batterier, men alla 4 av 4 lampor lyste. Vi tänker vi tar en liten snabbsväng kring de här öarna nu och tittar. Men som vanligt får man ju paddla ut en bit och innan man startar motorn, för annars kommer man ju på grund. Nu är den, alltså jag tror den inte sticker nog inte mer. Minsta den sticker ner om man säger så, det är ju typ 40 cm kan jag tänka mig. Under vattenytan. Och sen går det ju att sänka ner ännu längre ner om man vill ha turbo. Nu har Henke satt i motorn här också, så den kan välta nu. Fan vet. Bra båt där, det gör den faktiskt. Nu har han fläkt ut sig. Det här är fördelen. Det är synd bara att det inte var dagen innan. Ja, det är en Celsius och inte in och sånt. Ja, exakt. Eller en Forsa. Hur ska jag lösa det? Nej, vi kör samma som vi hoppar i, tänker jag. Var det på den här stenen då? Vi frågar kanske om det kanske går på grund nu när du sitter 50 cm längre bak i och för sig. Kanske bättre jag på det först. Nu får du hejda där, för nu krockar vi mot jävla stenen. Då är
vi hemma. Och tur den med vasskäraren inte var så vass nu. Ja du Henke. Då är vi uppe på land. Nu har vi rött på minneskortet här så att vi har filmat. Jag tror vi har filmat typ 4 timmar material nu så vi får skära ner. Så här mycket brukar inte ens vara på en vecka i stort sett. Nej, det är helt sjukt. Vi får se, det blir komprimerat. Men vi hoppas. Det är ingen som orkar titta på så länge menar. Nej. Vi ska inte börja med livestream, det märker vi. Nu börjar jag bli orolig för minneskortet så nu måste vi skynda på här. Tack för att ni har kollat. Tack för att du har varit med och testat mitt kamintält. Ja, men det var kul. Och tack för att du skyddade mig mot vattnet när du satt längst fram och tog Colorado-splashet liksom. Nej, men jag var lite orolig igår när vi gav oss ut här och det var dimma, man såg inte långt. Det blåste på rätt så gött och vi inte hade någon koll på vart vi skulle liksom. Ja. Men det gick ju bra och vi står här. Ja. Tillbaka på ruta 1. Hela och rena som, eller rena. Hela i alla fall som vanligt. Ja. Så ja. Nu återstår det egentligen bara att gå upp med skiten till bilen. Exakt. Och fara hem. 100 meter upp ungefär. Ja. Och gillar ni det här? Gillar ni friluftsliv i allmänhet? Eller tycker ni bara vi är roliga att kolla på? Så prenumerera så ni inte missar något. Det var gamla vanliga. Det gamla vanliga. Likea. Lägg en kommentar. Ni har 5 minuter på er nu. Nej, 10 sekunder. Nej, just det, så. Nej. Tryck på den knappen, det gör jättemycket för oss. Mest att det späder på vårat enorma ego. Och också att det hjälper er och liksom se när vi uppdaterar. Nej men. Slår du på huvudet? Nej, skulle jag aldrig göra. Nej, ser man det bara blir kallt. Ja, det gör det faktiskt. Och minneskortet börjar ta slut. Nu ser jag pajar min bil här. Men jag får upp den själv. Ja. Men det är inte helt lätt. Då pratar han om kanoten alltså. Han är här under någonstans, vänta lite. Vad sa du? Jag sa, han är här under. Jag tyckte han är nära bilen. En varm applåd, tack. Fan löser detta. Åt mig själv. Ja, high five då. En sån applåd kan du få. Nej, fan vad snyggt. Smidigt var det inte. Nej. Jo, men det är smidigt. Det är bara just liksom när du ska... För det blir att den här mittenstaget ligger på axeln. Och så står kanoten i backen. Så ska du få den att gå upp så. Den är ganska tung. Och grejen är att tar du i för mycket, då tippar den över. För just den första delen, halva lyftet här, är ganska tungt. Resten är ganska lätt, så tar du i för mycket så åker du åt andra hållet. Då blir det som en Mr. Bean-film så här, att du går så här med den sen. Fan, jag har glömt sätta på filmningen för Tom det sen. Aldrig i livet.